kriminellt pack som kommer in i landet får medborgarskap utan någon som helst prövning, utan någon som helst diskussion. Man bara öser medborgarskap över dem. Alltså huvuddelen av återvandringen kommer att ske med tvång. Man har all möjlighet att utvisa precis hela klanen. Ja, utvisa hela klanen. Och det är ju det enda de fruktar egentligen. Så man har satt en politisk tvångströja på Sverige där vi blir en lydstat till Europeiska unionen. Och jag tycker att vi borde titta på ett sånt exempel där vi stärker personvalets makt. Men ta inte ifrån laglydiga och hedliga medborgare deras rätt till att leva ett liv med integritet mot statsmakten. Fattigpensionärer som går runt med tandvärk varenda dag. Här har vi alltså en vänsterextremist som försöker förstöra vårt möte. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Här publicerar jag mina videokröniker och informationsfilmer om politisk korrekthet och det politiska vansinnet. Prenumerera gärna. Och ifall du har lust att stödja kanalen ekonomiskt är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer. Med vår budget, då kommer det bli skillnad. Då blir det ett annat ljud i skällan. Bort med hela EU-avgiften. Dra in hela biståndet. Lägg ner hundratals meningslösa myndigheter. Och framförallt, stoppa asylinvandringen och inrätta ett återvandringsverk så att vi kan få ordning på det här landet för en gångs skull. Gustav Kasselstrand, partiledare för Alternativ för Sverige. Välkommen till kanalen Nu fan räcker det. Stort tack, Per. Jag tänkte börja med det här med återvandring. Det är ju en viktig programpunkt för er. Skulle du kunna berätta hur ni tänker er det? Återvandring är Alternativ för Sveriges centrala fråga. Det var huvudanledningen till att vi bildade partiet. Och vi har sedan vi bildade partiet för 4 år sedan drivit återvandringsfrågan hela tiden. Och jag vill hävda att Alternativ för Sverige bär en stor del av ansvaret för att återvandring nu sakta men säkert börjar komma upp på den politiska agendan. Det börjar sakta men säkert att lyftas även av riksdagspartierna, om än i en väldigt mjäkig form jämfört med vår återvandring som är mycket mer långtgående. Men ändå, idén att alla människor inte har rätt att stanna i Sverige, den börjar få fäste i svensk politik, och jag tror att det beror på att vi har bildat opinion för detta. I korthet går vår återvandring ut på att först och främst insikten att Sverige har tagit emot väldigt många invandrare som aldrig borde ha kommit hit. Det är utgångspunkten. De borde inte ha varit här, men nu är de här. Ska vi acceptera att de är kvar här? Eller ska vi gå framåt med en lösning som gör att vi kan återställa den politik och framförallt återskapa det Sverige som vi vill ha? Om vi säger att återvandring inte är möjlig, då får vi ju dras med de problem som politikerna skapat åt oss. Då har vi ju accepterat en gradvis förlust av vår nation och vårt hem. Men om vi istället föreslår återvandring, då kan vi få tillbaka det Sverige som vi älskade. Vi vill att en myndighet inrättas, Återvandringsverket, som granskar varenda uppehållstillstånd och medborgarskap som har delats ut i det här landet. Vi anser att de ska gå igenom person för person och titta på vad han eller hon har gjort i Sverige, varifrån personen kom, har personen haft skäl för att komma till Sverige, har personen uppgivit en riktig identitet, och framförallt har personen förmåga att i framtiden leva i harmoni med svenskarna och det svenska samhället. Många personer kommer såklart att få stanna. Det finns ju de som har kommit framförallt från närliggande länder och kulturer som har blivit en naturlig del av samhället. Men väldigt många människor kommer att behöva åka hem. Det finns hundratusentals, troligen över 1 miljon probleminvandrare som har kommit hit och valt att begå brott eller parasitera på bidragssystemen och välfärdssystemen, eller som lever i totalt utanförskap eller som inte visar att de vill vara en naturlig del av Sverige och det svenska samhället. Det finns även invandrare som har kommit hit och som kanske vill göra rätt för sig, kanske arbetar eller studerar, men som såklart inte kan stanna i Sverige, för Sverige är inte ett allemansland. Vi kan inte ha fri invandring ens för personer som sköter sig. Har man kommit relativt nyligen till Sverige så är det omöjligt att man kan ha blivit en
fullt naturlig del av Sverige och det svenska samhället, och då anser vi att även de personerna bör återvända till sina hemländer. Så återvandringspolitiken utgår i grunden från att personer som har kommit hit och ställt till med problem ska hem till sina hemländer, och naturligtvis också en del andra som har kommit hit tack vare vår generösa, vidlyfta invandringspolitik som heller inte borde vara här. Hur ska det gå till? Ja, man granskar då de här personerna, och där det behövs, där vi inte finner några särskilda skäl till att den här personen ska vara kvar i Sverige, så får Återvandringsverket fatta beslut om att återkalla uppehållstillstånd eller medborgarskap, och därefter så skickas personen hem till sitt hemland. Så det är grunden i vår återvandringspolitik, och så vill vi att den här myndigheten ska jobba systematiskt med hjälp av återvandringsavtal med de här hemländerna, så att återvandringen går så smidigt till som möjligt. Denna idé bildar vi opinion för på våra torgmöten, vi bildar opinion för den i all vår politiska verksamhet hela tiden, och vi kommer fortsätta att göra den, för vi anser att Sverige har så stora problem idag att om den här idén om återvandring inte blir verklighet, då kommer vi inte ha något Sverige framöver. Vi stannade på väg till Sundsvall i en kommun som heter Bräcke, och där höll Socialdemokraterna ett valmöte för afrikaner och araber. De blev rasande när vi filmade här. Vi konfronterade dem, vi sa att ni genomför ett folkutbyte och det här är väljarimport ni ägnar er åt. Kalabalik bröt ut och vi kommer snart att offentliggöra det här reportaget. Det är ganska skrämmande bilder från Norrlands inland, från landsbygd i Norrland, där Socialdemokraterna hård kampanjar för att de invandrare man har importerat till Sverige ska rösta just på Socialdemokraterna. Blir det återvandring med tvång eller bara med ekonomiska morötter för dem? Huvudsakligen med tvång. Det är myndighetsbeslut vi pratar om. Vi vill lägga ner Migrationsverket och istället ersätta det här med Återvandringsverket. Återvandringsverket fattar ju då myndighetsbeslut. Man kommer fram till att en person eventuellt får stanna eller åka hem till sitt hemland. Så det är själva grunden. Alltså, huvuddelen av återvandringen kommer att ske med tvång. Och det beror på att den frivilliga återvandringen kommer inte kunna uppnå de volymer som vi behöver för att kunna återställa och återerövra det gamla goda Sverige. Det är total omöjlighet att frivillig återvandring genom att betala en summa pengar till en person skulle kunna åstadkomma någon större förändring. Det kan ge en viss skillnad, lite på marginalen, men vi måste nog vara ärliga med att de som har sökt sig till Sverige har gjort det för att få leva på bidrag, leva på välfärd. De har sökt sig från sitt land för att komma till Sverige. Just specifikt Sverige har man ju sökt sig till. De allra flesta har inte varit flyktingar utan ekonomiska lycksökare. De kommer inte att nappa på att åka hem till sitt hemland. Inte ens om de får betalt hundratusentals kronor. För även de kan ju räkna ut att den välfärd de får i Sverige och som de kan ge till sina familjer, medborgarskap i Sverige, allt det de får här är ju värt oändligt mycket mer än ett engångsbidrag för att åka hem till sitt hemland. Så vi avvisar på det stora hela tanken om att frivillig återvandring kan åstadkomma det vi vill uppnå, nämligen ett svenskt Sverige. Men det kan vara viktigt som ett komplement. Om landet Sverige inte befolkas till majoritet av svenskarna, då kommer Sverige som nation att upphöra att existera. Varje nation i världen kommer att upphöra att existera om man byter ut det egna folket mot främmande folk. Kulturen kan inte överleva om inte folket överlever. Sverige och svenskarna kommer att vara ett minneblott om några generationer om man fortsätter fylla på landet med 100 000 människor från andra länder varje år. Gustav, hur tänker ni hantera de som stretar emot när de ska utvisas? Ja, det har vi också tänkt på, och jag tror att vi har en fullvärdig politik för att lösa det ganska enkelt. Grunden är ju att Återvandringsverket har ett avtal med landet om mottagande, och vi tror att det i de allra flesta fall kommer vara ganska enkelt att teckna. Länderna kan ha stora intressen av att få tillbaka sina landsmän. Landsmännen har ju erfarenhet av att ha levt i ett land som åtminstone än så länge är mer välfungerande och mer civiliserat än hemlandet. Så de tar ju med sig viktiga erfarenheter efter att ha bott i Sverige och kan komma till hemlandet med den erfarenhet de har här från våra system, från vårt sätt att leva, från vårt samhälle. Så jag tror att många länder kommer att teckna avtal med Sverige om ett fungerande mottagande.
Om det nu är så att ett land vägrar göra det, ett land säger vi vill inte ha något avtal med Sverige, vi vägrar ta emot våra medborgare, det ska ju inte vara ett sätt för en person att kunna stanna i Sverige. Det här är ju en person vi har kommit fram till att han eller hon inte har skäl att vara här. Kan det vara en kriminell, kan vara en bidragsturist. Hur gör vi med den personen? Ja, Återvandringsverket kommer då att ha tecknat ett avtal med ett kulturellt och geografiskt närliggande grannland till personens naturliga hemland. Och då ser vi till att skicka personen dit istället. Och så är den saken ur världen. Och det här är inte alls någon utopi, utan det förekommer ju redan idag. Det finns flera exempel på länder som tecknar avtal med andra länder dit man skickar personer som man av en eller annan anledning inte vill ska vara i hemlandet. Till exempel har Australien haft avtal med Kambodja. Australien då, som har tagit emot illegala invandrare. De illegala invandrarna får inte asylskäl där, får inte asyl, någon rätt till asyl, och då har man löst problemet med att hemländerna som inte tar emot dem, ja, då säger man istället att ja, då har vi ett avtal med Kambodja och Kambodja tar emot dem. Danmark har nu avtal med Rwanda och säger att alla asylsökande som kommer till Danmark och vill söka asyl kommer att omplaceras till Rwanda i väntan på beslut. Danmark tecknar avtal med Kosovo om att utländska kriminella ska avtjäna sina straff i Kosovo. Även Storbritannien har tecknat avtal med Rwanda när det gäller omplacering av personer man inte vill ha i Storbritannien. Så möjligheten finns alltid att teckna avtal med tredje land. Och för mig är inte det här konstigare än att länder redan idag tecknar avtal när det gäller miljöpolitik, handelspolitik, brottsbekämpning. Vi har ju en rad bilaterala avtal eller multilaterala avtal mellan länder. Och varför skulle vi inte kunna teckna avtal om att ett land ska ta emot sin egen befolkning eller grannlandets befolkning i förekommande fall? Det är ju inte mer komplicerat än de avtal vi redan har på plats idag. Så jag tror att det här är fullt möjligt, och jag tror att det i de allra flesta fall kommer att gå att lösa med personens naturliga hemland. Men, som du säger, i undantagsfall så kan vi behöva tredjelandsavtal. De har blivit lärda att om du bara kallar en svensk för rasist så kommer svensken att gå därifrån. Svenskarna kanske tidigare gjorde så, men nu är det så att... Här har vi alltså en vänsterextremist som försöker förstöra vårt möte. Gustav, invandringspolitiken vill ju ni skärpa också. Kan du berätta om det? Vårt viktigaste förslag är att Sverige ska totalstoppa all asylrelaterad invandring och all kvotinvandring. Det måste ske omedelbart. Vi tar ju idag emot ungefär 12 000 asylsökande per år. Vi tar emot över 5 000 kvotflyktingar varje år och deras anhöriga. Antalet medborgarskap vi delar ut är rekordhögt, över 90 000. Så Sverige bedriver fortfarande en massinvandring, och beroende på exakt vilken aspekt man tittar på så kan man argumentera för att den är något lägre nu än tidigare, åtminstone om man talar om antalet asylsökande. Men om man tittar på antalet utdelade medborgarskap så är det alltså fler än någonsin tidigare. Så att massinvandringen fortsätter, det är ju helt uppenbart för alla. Stoppa all asylrelaterad invandring, stoppa kvotinvandringen, stoppa i stort sett all anhöriginvandring till de som kommer då till asylsökande som är ankare i Sverige. Endast i vissa undantagsfall tycker jag att man ska tillåta anhöriginvandring, men i så fall så ska personen som är anknytningsperson ha bott i Sverige i 18 års tid och såklart också ha ett strikt försörjningsansvar för personen man vill ta hit. Och personen som är anknytningsperson måste såklart ha levt i harmoni med svenskarna och levt ett laglydigt liv i Sverige. Så ja, i vissa fall kan man ju tillåta en mycket begränsad anhöriginvandring, men i praktiken så innebär vår invandringspolitik att de som kommer till Sverige är mycket, mycket små grupper av högutbildade arbetskraftsinvandrare som får ett tidsbegränsat uppehållstillstånd att fylla en lucka på arbetsmarknaden, och sen får de återvända till sitt hemland. Du säger arbetskraftsinvandring, den har vi ju idag, och då är det ganska mycket korvförsäljare och gurkhackare. Precis.
Många tror väl att det är raketingenjörer, men det är ju inte verkligheten. Nej, nej, så är det ju. Alltså, arbetskraftsinvandringen har ju blivit en av många vägar in i Sverige för den som vill leva på välfärd i Sverige som är ekonomisk migrant. Det finns många som får avslag på sin asylansökan som istället väljer att gå in via den andra dörren, arbetskraftsinvandring. Och vi har ingen arbetsmarknadsprövning eller någonting, så att det är ju bara att i princip upprätta ett bluffkontrakt där man säger att man har blivit anställd för att sälja korv eller städa. Och så får du då uppehållstillstånd för arbetskraftsinvandring, och därefter kan du efter några år såklart söka medborgarskap och hävda att du är rotad i Sverige och att du har anknytning till Sverige. Så arbetskraftsinvandringen har ju ett namn som i princip förvillar människor. Man vill få människor att tro att vi får fantastisk arbetskraft till vårt land. Men de allra flesta arbetar i väldigt enkla yrken där vi redan har hundratusentals arbetslösa i Sverige som skulle kunna utföra dessa yrken. Allra gladast för den här arbetskraftsinvandringen är ju såklart företagen som kan utnyttja personal som man importerar från fattiga länder. Man kan använda dem som lönedumpare och villkorsdumpare. Och det är därför som företagen har varit så otroligt positiva till den här delen av arbetskraftsinvandringen. Och den infördes ju också under Fredrik Reinfeldts tid som statsminister under den moderatledda regeringen. Då fick vi världens mest liberala regler för arbetskraftsinvandring. Och för mig är det ofattbart att man kan ha arbetskraftsinvandring utan att ha arbetsmarknadsprövning. Alltså, det är helt ologiskt. Om någon ska komma som arbetskraft till ett land, så måste väl det rimligen vara för att fylla en lucka på arbetsmarknaden där vi för tillfället inte kan frambringa den arbetskraft som skulle behövas för att utföra det här arbetet. Men så ser det inte alls ut i Sverige idag. Det är det största sveket av alla. Politikerna skapade det mångkulturella samhället i maskopi med vänsterdrivna journalister, helt i strid med svenska folkets vilja. Och nu när svenska folket börjar kritisera och protestera, ja, då svarar man med att kalla dem för en det ena, en det andra. Men det kommer inte att fungera som taktik för att stoppa alternativ för Sverige. Jag har sagt det tidigare, jag säger det igen. Ni kan kalla mig vad ni vill. Det är bara ord. Det rinner av mig. Det är som att hälla vatten på en gås. Jag bryr mig inte. Utan det viktigaste för oss är att göra det som är rätt och riktigt för nuvarande svenskar och framförallt för framtida generationer svenskar som har rätten att födas och växa upp i ett svenskt Sverige. Alternativ för Sverige vill också genomföra en medborgarskapsreform. Kan du berätta om det? Medborgarskap är en av de viktigaste frågorna vi måste diskutera i det här landet. Och låt mig bara göra en kort historisk tillbakablick. Sverige har historiskt sett alltid haft strikta krav för att bli medborgare. I 100 år hade vi försörjningsansvar. Om du ville bli medborgare så skulle du inte bara visa att du hade försörjt dig när du kom till Sverige, utan också kunna bevisa att du skulle ha en stark försörjningsförmåga i framtiden. Du skulle ha levt laglydigt i Sverige. Det fanns mycket starka krav för att bli medborgare i Sverige fram till den stora medborgarskapsreformen på 1970-talet. När man beslutade att Sverige skulle bli mångkulturellt så gick man fram med två propositioner i huvudsak, alltså Olof Palmes regering. Den ena propositionen är ganska känd, den så kallade mångkulturpropositionen, som la om riktlinjerna för politiken mot invandrade minoriteter. Men den proposition som är nog så viktig men kanske mindre känd är ju medborgarskapspropositionen, där man bröt med den tradition Sverige hade haft fram tills dess. Man tog bort alla försörjningsansvar, man tog bort alla krav på att man skulle ha ett laglydigt och hederligt leverne från det att man hade kommit till Sverige och även i framtiden. Man tog bort i stort sett varenda krav som fanns för att bli svensk medborgare. Detta just för att kunna dela ut maximalt antal medborgarskap till invandrare som kom till Sverige. Man ville alltså att mångkulturen skulle bli permanent och inte ha en situation som i Schweiz där man visserligen har invandring men där de inte blir medborgare. Då är de ju väldigt lätta att utvisa när det behövs. Men i Sverige så har mångkulturen cementerats på ett helt annat sätt genom att man har haft öppna portar och kombinerat detta med att i stort sett alla får medborgarskap efter 4 år i landet utan krav, utan att kunna ett enda ord svenska, utan att kunna någonting om det svenska samhället. Grundregeln är alltså 4 år.
I vissa fall kan du få medborgarskap redan efter 2 eller 3 år. Men de allra flesta som kommer till Sverige som asylinvandrare eller anhöriga till asylinvandrare får medborgarskap efter 4 år. Och det finns bara vissa undantag som gör att du kan behöva vänta lite längre. Till exempel om du har dömts för ett brott. Då kan du också få medborgarskap, men du får vänta lite längre. Du får en karenstid. Så i praktiken har du inga krav. Och det är det som gör att Sverige nu år 2021, alltså förra året, delade ut rekordmånga antal medborgarskap. Hur kommer det sig att Sverige har slagit rekord i medborgarskap just nu i början av 2020-talet? Vi har alltså slagit rekord år efter år efter år. Jo, backa bandet nu 4-5 år. Det var då vi hade den mest extrema asylinvandringen med Stefan Löfvens och Fredrik Reinfeldts politik. Öppna era hjärtan, mitt Europa bygger inte murar. Då tog vi emot hundratusentals kring 2014-2015. Och efter 4-5 år i landet så kvitterar de ut sitt medborgarskap. Så det är de som kom under den här extrema perioden av massinvandring till Sverige som nu får sitt medborgarskap och blir kvar här för all framtid, fram tills dess att vi bestämmer oss för att vi måste kunna återkalla medborgarskapen. Så vi befinner oss alltså i en extremt svår situation just nu. Det finns ingen som helst anledning till att luta sig tillbaka och tro att politikerna har kontroll över situationen bara för att asylinvandringen har minskat något. För just nu så lever vi i en period då folkutbytet pågår i snabbare takt än någonsin genom den sanslösa mängd medborgarskap man delar ut. Och det är huvudförklaringen till att vi säger att Återvandringsverket kommer att behöva återkalla hundratusentals medborgarskap. Det finns ingen annan väg om vi ska kunna rädda Sverige. Att Ulf Kristersson kommer inte kunna göra någonting för vårt land som inte Socialdemokraterna redan gör idag. Det är i stort sett exakt samma politik som förs. Ulf Kristersson är en bluff. Han är en total bluff. Han har ingenting att komma med. Tro inte för en sekund på att Ulf Kristersson utgör någon som helst kraftfull opposition mot Socialdemokraterna. Han kommer att vara en totalt menlös statsminister om han nu mot förmodan skulle bli vald. Och Ebba Busch kommer att vara en precis lika menlös andra hand till Ulf Kristersson. Den så kallade opposition vi har i Sveriges riksdag är ett skämt. Vi har världens svagaste opposition, bestående av Moderaterna, Kristdemokraterna och tyvärr även Sverigedemokraterna. Så medborgarskapsreformen ni vill genomföra går i huvudsak ut på att återkalla ett stort antal medborgarskap? Ja, det är den viktigaste delen av medborgarskapsreformen. Gå igenom vilka som har fått medborgarskap, återkalla i förekommande fall. Ofta är det väldigt enkelt att se att den här personen borde aldrig ha haft medborgarskap. Han borde aldrig ha fått det. Det är personer som har kommit hit och begått brott eller bara levt på bidragssystem, välfärdssystem. Personer som inte kan ett enda ord svenska. Vi har klankriminella, vi har terrorister. Titta på Ramadanupploppen i Sverige i våras. Många av dem som ville förvandla Sverige till en sharia-stat har ju svenskt medborgarskap. De är här nu. De har fått dessa medborgarskap. I vissa fall har de till och med fötts med medborgarskap. Många av de fasansfulla brott som vi chockeras över begås av invandrare som har fått medborgarskap. I centrala Stockholm hade vi ett uppmärksammat mord på ett gym. En tung kriminell sköt ihjäl Fredrik Andersson. Den här personen flydde landet, gömde sig för svensk polis och under tiden som han har flytt landet så ges han medborgarskap av våra myndigheter. Trots att han var misstänkt för mordet. Det är sjukt. Det är helt sjukt. Han var misstänkt för mordet. Man visste att han var misstänkt. Man hade efterlyst honom. Man fick medborgarskap under den tiden. En monumental slapphet. En monumental slapphet. Och nu kan han ju då inte utvisas om han döms för det här mordet, vilket allting pekar på, för han är svensk medborgare. Och jag tänker inte acceptera att personer som har fått medborgarskap av våra politiker och våra myndigheter, men som aldrig borde ha fått det, jag tänker inte acceptera att de ska vara kvar i mitt land för all framtid och att deras barn ska bo i det här landet, utan de personerna ska ju hem till hemlandet. Utan som helst diskussion. Och därför tycker jag att det är så viktigt att betona detta. Att om vi ska prata om invandringsproblematiken i Sverige, då måste vi våga lyfta medborgarskapsfrågan. Man kan inte med trovärdighet hävda att man har en politik som kan rädda Sverige om man inte är redo att återkalla hundratusentals medborgarskap. Om det bara handlar om att de som inte är medborgare, som har kommit hit och begått brott, ska återvända, då förändrar man bara Sverige på marginalen.
För vad gör man när man har så generösa medborgarskapslagar, världens mest generösa lagar, att i stort sett alla får medborgarskap? Ja, då måste ju naturliga svaret vara att de medborgarskapen ska återkallas om vi finner att personen på olika sätt har missbrukat vår gästfrihet. Och det här är bara ett av många exempel, det är bara toppen på isberget jag nu nämnde. Men det är ett ganska talande exempel som visar på att kriminellt pack som kommer in i landet får medborgarskap utan någon som helst prövning, utan någon som helst diskussion. Man bara öser medborgarskap över dem. Jag tycker det är extremt provocerande. De hävdade att vi hade en tråkig kultur som var i behov av att berikas. De hävdade att Andersson, Dan Andersson, Jussi Björling, allt det där var underutvecklat och tråkigt och skulle berikas av kulturer och folk från andra sidan jordklotet. Den här så kallade berikningen, vad har den inneburit i praktiken? Ja, den innebar bland annat att en utomeuropeisk invandrare fattade beslut om att lägga ner Jussi Björling-museet här i Borlänge. Och jag kan någonstans inse att en utlänning som inte har den naturliga kopplingen till den svenska kulturen kan naturligtvis aldrig identifiera sig med Jussi Björlings verk och hans förmåga. Gustav, hur vill Alternativ för Sverige förändra kriminalpolitiken? Sveriges problem med brottslighet beror ju på att man har slagit sönder tilliten i samhället. Man har gjort Sverige mångkulturellt och brottsligheten bara skenar. Vi har fått brott som vi aldrig tidigare ens kunde föreställa oss i våra värsta mardrömmar. Gruppvåldtäkter, skjutningar och sprängningar. Och naturligtvis en ständigt ökande vardagsbrottslighet. Personer som blir rånade eller misshandlade, det blir inte ens notiser i tidningen. Så vi har ju avtrubbats inför det här våldet som hela tiden ökar i vårt samhälle. Grunden i detta är ju egentligen inte att vi har för lite övervakning. Så som Moderaterna eller andra partier vill få oss att tro att om vi bara sätter upp fler kameror så kommer vi lösa det här. Men det stämmer inte. Utan grunden i ett samhälle som har låg brottslighet, det är ju att man har en stark samhällsgemenskap. Varifrån kommer samhällsgemenskapen? Ja, det kommer ju av att man har ett etniskt och homogent, etniskt och kulturellt homogent land. Det hade vi tidigare i Sverige, det har vi inte längre. Och då har vi fått problem som man har i andra länder som är mångkulturella, mångetniska. Trots detta, att själva grunden i kriminalpolitiken måste syfta till att återskapa tillit i samhället, så är det ju ändå väldigt viktigt för oss att betona att ja, vi kommer även i framtiden att ha problem med kriminella. Det finns kriminella i samhället. Vad gör man med dem? Som alla kan förstå så vill vi utvisa utländska och invandrade kriminella. Men vad händer med svenska kriminella? Är vi överseende med dem? Absolut inte. Vi hade ju kriminella även innan Sverige blev mångkulturellt, även om de var betydligt färre än idag. Men vad gör vi med en svensk våldtäktsman eller mördare? Ja, de ska naturligtvis ha mycket stränga straff för den brottslighet de begår. Och för mig är det framförallt en moralisk fråga att en person som blir utsatt för ett brott, om jag eller min familj eller mina barn blir utsatta för ett allvarligt brott, då vill vi känna upprättelse från samhället. Vi vill veta att samhället står på vår sida genom att straffa gärningsmannen, och det är mycket hårt. En kriminalpolitik som handlar om att bjuda på saft och kaka till brottslingen är ju förnedrande för brottsoffret. Då behandlar man ju brottsoffret på ett sätt att man inte signalerar att vi tar det här på allvar, vi bryr oss om dig. Men tyvärr är det ju det Sverige gör idag i kriminalpolitiken. Så kombinera vår politik för att skapa en stark samhällsgemenskap, vilket vi får genom återvandring och genom att återuppbygga den starka känsla av samhörighet som fanns i Sverige tidigare. Kombinera det med en mycket strikt kriminalpolitik som hela tiden säkerställer att vi står på brottsoffrets sida och inte brottslingens sida. Det är själva grunden. Vi är ett nationalistiskt parti. Vi anser att alla folk har rätt till sitt land. Vi kämpar för alla folks frihet och hela världens fred. Det var en gammal paroll från Socialdemokraterna som man nu har glömt bort. Men varför i hela friden ska man förneka svenskarna som folk den rätt som andra folk ges? Svara gärna på den frågan. Läget är sämre och mer alarmerande än någonsin tidigare. Men vi avvisar bestämt de tendenser till övervakningssamhälle
som det nu ropas på från moderat håll och från socialdemokratiskt håll. Det där är intressant. En annan fråga jag tänkte ställa. Så du får gärna berätta lite mer om det. Precis, för att det finns ju klara tendenser, inte bara tendenser utan det sker varje dag nu, att man ropar på mindre rättssäkerhet, fler kameror, polisstat. Vi ska riskera att bli kontrollerad av polis utan brottsmisstanke. Man ska kunna genomföra husrannsakan utan brottsmisstanke. Man vill på punkt efter punkt avveckla det skydd som medborgare har haft mot staten. Man vill ta bort den integritet som medborgare har rätt till i syfte att komma åt brottslingar. Det här är ju inte rätt sätt att hantera problematiken. Då har man ju bara symptombekämpning, men man frågar sig inte varför vi nu har fått sådana problem med kriminaliteten att vi måste avveckla stora delar av vår rättssäkerhet. Varför kommer det just nu? Varför behövde vi inte det för 40 år sedan? Vi hade ju inte ett övervakningssamhälle i Sverige för 50 år sedan. Det var förmodligen ett av världens minst övervakade länder. Ändå hade vi också en av världens lägsta brottsfrekvenser i landet. Och det borde ju inte gå ihop om man hör dagens politiker. De hävdar att om vi inte övervakar varandra, då kommer vi få enorma problem med brottslighet. Ja, nu har ju det här övervakningssamhället växt fram i Sverige och vi har fortfarande enorma problem med detta. Det bara växer hela tiden. Och för mig är det väldigt viktigt att medborgares rätt till integritet kombineras med en kriminalpolitik där vi riktar udden mot de kriminella. Mot de personer som har visat att de inte är laglydiga, mot personer som vill skada andra. Ja, då ska vi gå hårt framåt dem naturligtvis. Men ta inte ifrån laglydiga och hederliga medborgare deras rätt till att leva ett liv med integritet mot statsmakten. Tyvärr är det precis det man vill göra nu. Varför behöver vi anonyma vittnen i Sverige då? Kan man ju fråga sig. Vad med klanerna att göra? Precis, det har med klanerna att göra. Och det är en intressant fråga. För att politikerna säger att ja, men många är så rädda för att vittna och de riskerar ju livet. Så då måste vi ha anonyma vittnen. Men vore det inte bättre om vi deporterade de här klankriminella istället? Tidigare hade vi inte problem att folk inte vågade vittna. Idag är det förenat med livsfara. Och som anonymt vittne, ja, vad händer om ditt namn läcker ut sen? Alltså, du kommer inte lösa problematiken. Folk kommer inte våga vittna ens anonymt. Problemet är att de är här nu, de här kriminella. Tungt kriminella, klankriminella, de är här nu. Enda lösningen på problemet är att de deporteras till hemlandet. Du kan inte lösa problemet genom att införa en polis- eller övervakningsstat. Det vi har redan försökt under många år och situationen är helt bortom kontroll. Vad är det för unga killar som skrämmer unga svenska tjejer så att de inte ens vågar gå in på Donken? Kan någon förklara detta för mig? För Märta Stenevi begrep det tydligen inte. Men kan det möjligen vara så att de här killarna som sitter och trakasserar unga tjejer och tafsar på dem och skrämmer dem på ett sätt att de inte ens vågar röra sig fritt i sitt eget land? Kan det möjligen vara så att de här killarna kommer från ett land där man har helt andra värderingar och helt annan kultur än vad vi har i Sverige? Gustav, ni har skrivit att när det gäller brottslighet så i vissa fall vill ni utvisa hela klanen kring en brottsling. Kan du utveckla det? Mm. Familjeutvisningar eller klanutvisningar, det ska vara självklarheter i vårt Sverige. Nu har ju de klankriminella tagit kontrollen över hela samhällen. I förorter, i våra storstäder kontrollerar de vem som får resa in eller ut i ett visst område. De har infiltrerat myndigheter, alltså de bygger upp ett samhälle i samhället. Detta genomför de som klan, som enhet. Brottsligheten understöds av alla i klanen. Det är själva idén med en klan. Och då anser vi att man har all möjlighet att utvisa precis hela klanen. Man kan döma ett antal personer för vissa brott och sen kan man påvisa att den här brottsligheten har möjliggjorts av klanen som sådan. Och även om man då endast lagför vissa personer för brotten så kan man fatta beslut om att de som kan bevisas understödja den här brottsligheten ska ut tillsammans med de här kriminella. Utvisa hela klanen. Och det är ju det enda de fruktar egentligen. Allt annat gör ju att de kan fortsätta sin kriminella bana. De säger det själva. De har sagt det helt öppet i olika intervjuer att det enda vi egentligen fruktar är att vi ska utvisas ur Sverige. Men som tur är har vi medborgarskap så det är ingen risk. Absolut. Och här handlar det bara om vilja. Om det finns någon som säger att nej, det går inte, hur ska man göra en sån här lösning? Ja, men vi har ju kunnat fatta beslut om att ta hit hela familjer. För att man anser att någon person har anknytning till Sverige så har ju han haft rätt att ta hit hela tjocka släkten. Då kan vi fatta beslut om att utvisa hela tjocka släkten om den här personen blir kriminell sen.
För mig är det ingen skillnad. För Sverige idag befinner sig i en akut situation. Vi står inför det största existentiella hotet i vår historia. Aldrig tidigare har vi stått inför ett lika stort existentiellt hot. Gustav, AFS vill ta Sverige ut ur EU. Varför då? För att EU idag kontrollerar lagar som stiftas i Sverige. En majoritet av de nya lagar som stiftas i Sverige kommer från Europeiska unionen eller påverkas på ett eller annat sätt av Europeiska unionen. Vi har alltså förlorat vår självständighet. Vi har lagar i det här landet som i praktiken stiftas av utländska politiker och byråkrater. Så man har satt en politisk tvångströja på Sverige där vi blir en lydstat till Europeiska unionen, och det är ju inte demokrati för mig. Det här är lagar som fattas i EU som vi inte har någon som helst möjlighet att stoppa. Så fungerar ju EU-lagstiftning. Alltså det är en överstatlig union. Det är inte frivilligt för ett land om man vill följa EUs lagar eller inte. Utan när EU fattar beslut om ett direktiv eller en förordning så ska det implementeras. Det är väldigt viktigt att känna till detta. Man kan inte säga att vi ska följa vissa delar av EU-politiken som vi tycker om och andra delar ska vi avvisa. För om man avvisar en lag, vad händer då? Ja, då dras man in för EU-domstolen med hot om dryga böter. Polen och Ungern kämpar med detta hela tiden. De får ju sanktioner från EU ständigt för att de inte vill implementera olika invandringslagar framför allt. Så det är själva grunden i EU. Det är viktigt att känna till detta. Är vi med i EU så är det hela paketet som gäller. Och inte nog med att vi blir styrda av EU och att de säger åt oss hur vi ska styra vårt land. Utan det kommer ju med ett mycket högt pris också. Vi är ett av de länder i EU som betalar allra störst medlemsavgift. Den avgiften kommer bara att öka nu. För Europeiska unionen lånade ju 750 miljarder kronor under coronapandemin i början. Och det gjorde man då i praktiken för att kunna skapa en egen statsskuld. Man lånade pengar av internationella storbanker. Dessa pengar ska betalas tillbaka. EU har skapat sig själva en egen statsskuld. Vilka länder betalar tillbaka? Ja, framförallt är det ju länder i norra Europa som Sverige som kommer betala störst andel av det här paketet tillbaka till EU och i sin tur till storbankerna, och det betalas tillbaka med ränta. Så vi kan räkna med en radikalt höjd EU-avgift från med 2028 då återbetalningarna ska börja, och sen ska de pågå i 30 år fram till 2058. Det är alltså 30 års återbetalningar till storbanker med ränta på 750 miljarder kronor, varav Sverige står för en mycket stor andel av detta, och vi får ju väldigt lite från den här fonden. Och vi har alltså då en situation där Europeiska unionen inte blev ett frivilligt samarbete mellan fria europeiska länder som man sa 1994 när vi röstade ja med mycket liten majoritet, utan det blev istället ett överstatligt monster som kontrollerar oss politiskt och ekonomiskt. Och jag tycker att vi borde titta på Storbritannien som fattade beslut om att först och främst utlysa en folkomröstning. Det är det viktigaste. Utlysa en folkomröstning. Då har vi tid att diskutera Europeiska unionen under en längre tid. Nu lyser ju debatten med sin frånvaro och det är ju bara vi som upprätthåller den här diskussionen överhuvudtaget i Sverige. Ge oss den tiden att diskutera fördelar och nackdelar, så är jag övertygad om att vi som vill lämna EU har en mycket god chans att vinna, precis som nej-sidan vann i Storbritannien. Och när vi har lämnat EU, då är det ju upp till oss att självständigt teckna avtal med andra länder, teckna handelsavtal, forma den politik vi tror är bäst för vårt eget land. Och jag tror att Storbritannien har fattat ett mycket klokt beslut att lämna EU. Alla de farhågor som fanns från det politiska etablissemanget om att nu väntar en absolut katastrof för Storbritannien, de har ju visat sig falska. Det var ju rena om att skräckpropagandan. Och en majoritet av britterna är ju naturligtvis glada att de lämnade EU. Opinionen mot EU har aldrig varit större i Storbritannien än nu. Man hoppades ju att det skulle vända. Det var därför man förhalade utträdet i 3 år i det brittiska politiska etablissemanget. Man hoppades att om det bara vänder så kan vi väl göra en ny folkomröstning. Men det visade sig att folket ville verkligen ut ur EU. Opinionen bara steg och steg och steg för att man skulle lämna det här politiska monstret. Så Storbritannien kommer aldrig någonsin att återvända i Europeiska unionen. Aldrig överhuvudtaget. De som vill in i EU nu, det är fattiga länder i Östeuropa. Det är Ukraina, det är Georgien, det är Moldavien. De länderna vill in i EU. Storbritannien drog och de är nog ganska glada för att de gjorde det. Så sätter det igång igen. Jajamän. Och man kan bara föreställa sig om jag som svensk hade flyttat till Turkiet
Och om turkarna säger att vi vill att Turkiet ska vara turkiskt och jag börjar vråla om rasism då. Då skulle jag bli utskrattad, förmodligen utkastad också. Det skulle vara oerhört oförskämt att förneka folk deras rätt till sitt eget land. Och ändå så stöter vi på detta i Sverige. Både av hjärntvättade svenskar på vänsterkanten men också av missunnsamma, otacksamma invandrare. Ni säger att den här formuleringen i grundlagen i Sverige, all makt utgår från folket, inte fungerar i praktiken och att ni vill vitalisera demokratin. Kan du utveckla det? Mm. Politik idag har blivit någonting för en mycket liten klick människor. För yrkespolitiker som har levt ett helt liv i sina partier och som har tappat all kontakt med verkligheten och tappat kontakt med medborgarna. Vi har idag ett system där partierna ges otroligt mycket makt. På många sätt. Till exempel är det partierna som i praktiken bestämmer vilka som får sitta i riksdagen. Partierna bestämmer vem som får vara med på deras lista. Vi har i praktiken inga personval i Sverige. Det innebär att de allra flesta människor i det här landet kan inte säga vem som är deras riksdagsledamot. Vad har ni för riksdagsledamöter från er valkrets? Man är totalt nollställd, man vet inte. Det är alltså en liten klick personer som sitter i riksdagen som man inte vet namnet på. Om man inte vet vem som är ens politiker, vem som företräder en själv, hur ska man då kunna utkräva ansvar från den personen? Den representativa demokratin måste ju bygga på att vi kan utkräva ansvar från politikerna. Alltså, direktdemokrati i all ära. Jag är för många fler folkomröstningar på nationell och lokal nivå. Särskilt inom stora frågor. NATO-ansökan borde såklart ha prövat sin folkomröstning. Men vi kan ju inte rösta om precis allting i landet. Det skulle inte fungera. Och därför är det viktigt att just den här indirekta demokratin bygger på en närhet mellan folket och politikerna. Och den gör den inte idag. Vi har ingen insyn i vad de håller på med. De kan fatta beslut om att svika ett vallöfte utan att det knappt märks av. De omfattas inte av någon riksrätt som det fanns tidigare i Sverige. Det avvecklades av Olof Palme. De lever egentligen i en skyddad verkstad och folket blir avklippta från viktiga beslut som politikerna fattar. Och det tycker jag är helt fel. Det finns ju olika reformer man skulle kunna göra för att stärka kopplingen mellan medborgarna och politikerna eller minska klyftan eller vad det nu vi kallar det för. Finland är ett intressant exempel. Där har man personval. Du är tvungen att personrösta. Du kan inte bara rösta på ett parti. Då är inte rösten giltig utan du måste kryssa en kandidat. Och de har också en neutral valsedel som gäller för alla partier men det är en annan diskussion. Men det innebär ju då att när du avlägger din röst till riksdagen så ställer det ju också lite högre krav på dig som medborgare att granska vad det är för personer som kandiderar. Är det här en person jag känner förtroende för? Vad har den här personen lovat? Okej, den personen kryssar jag. Och om den personen sen sviker sina vallöften så kommer ju du såklart som medborgare känna dig bedragen av en person som du har givit ditt förtroende till. Den kopplingen finns ju inte i Sverige idag. Och jag tycker att vi borde titta på ett sånt exempel där vi stärker personvalets makt. Det gör också att våra riksdagsledamöter blir mycket mer självständiga. De kan använda sin egen tankeförmåga om de har någon istället för att låta partidiktaturen hela tiden bestämma. Och det innebär också att i Finland så är det inte förenat med politiskt självmord att rösta emot den så kallade partilinjen. För du har valts på ett personligt mandat, även om du förstås sitter för ett parti också. Men i Sverige så är det förenat med att du avvecklar hela din politiska karriär om du röstar emot det som partigruppen har kommit fram till. Men när vi hade NATO-processen nu i våras, både i Finland och i Sverige, så visste man ju direkt att när ett parti i Sverige bestämmer sig för att man är för NATO, då kommer alla rösta för det. Sverigedemokraterna bytte åsikt, Socialdemokraterna bytte åsikt. Då byter 100% av deras riksdagsledamöter åsikt. Alltså det är ju partikansliet som bestämmer över hela riksdagsgruppen. Ja, det, så funkar precis, det. Precis. Riksdagsgruppen är ju inte självständig utan de tar ju order från partikansliet. Nu valde ju Finland visserligen att rösta ja till en NATO-anslutning, men det fanns i alla partier personer som röstade för eller emot. I stort sett i alla partier. Och det är den rätt du har som riksdagsledamot att rösta utifrån din egna övertygelse. Så det finns många reformer man skulle kunna göra för att stärka demokratin i landet. Det här är bara några. Nu har vi inte kommit in på hela den myndighetskorruption som finns och behovet av att återinföra tjänstemannaansvaret. Också en mycket viktig fråga för myndigheter i det här landet har förvandlats till tillhåll för politiska aktivister som inte sköter sin uppgift,
sin lagstadgade uppgift utan istället bedriver politisk aktivism, eller som är inkompetenta och oförmögna att genomföra sitt jobb. Alltså vi är så långt ifrån Axel Oxenstiernas idé om effektiva myndigheter som man kan komma. Alltså han skulle vända sig i sin grav om man såg hur svenska myndigheter idag fungerade. Så vårt stolta arv med välfungerande myndigheter, det är ju helt borta. Och jag är inte emot myndigheter som sådant. Alltså välfungerande, goda, effektiva myndigheter är en kvalitetsstämpel för ett land. Vi var ju stolta över våra myndigheter i landet tidigare. Vi var stolta över att vi hade duktiga myndigheter som inte var korrumperade, som inte var politiska aktivister. Vi kunde prata om att andra länder, där det är så problematiskt, det är korrupt, myndigheterna fungerar inte. Och nu har vi exakt den situation, kanske värre, än vad vi trodde att det bara fanns i andra länder tidigare. Men dagens kritik mot myndigheter och myndighetshaveriet i Sverige ska ju inte missförstås som att vi är emot myndigheter i största allmänhet, för att många myndigheter behövs i ett välfungerande land. Sen kan man ju utan någon som helst tvekan också säga att vi har för många myndigheter just nu i landet. Vi har ju hundratals myndigheter, en bra bit över 500 myndigheter. Det behövs ju inte. En stor del av dessa kan avvecklas och sen ska vi bara ha myndigheter som sköter en vital uppgift. Inte myndigheter som används som avskälpningsplats för socialdemokrater eller andra efter lång och trogen tjänst. Eller propagandaorgan. Propagandaorgan, precis. Det finns ju väldigt många sådana som bara kostar pengar för skattebetalarna. Men vi ska ha politiker med närhet till folket. Vi ska ha neutrala myndigheter som gör sitt jobb. Och det finns flera reformer som borde genomföras för att åstadkomma detta. Det är väl inte bara en enda reform som kommer återställa demokratin i landet. Men vi har ett omfattande program för detta. Det är ett av våra mest genomarbetade program, för vi tycker att det här är en väldigt viktig fråga. Svenskarna har den naturliga och hävdvunna rätten till landet Sverige. Det är absolut självklart. Och ni har rätten till era länder. Men varför i hela friden kommer ni till vårt land istället för att bygga upp era egna länder? Varför stannar ni inte i era egna länder och kämpar för ditt eget land och folk så som vi gjorde för Sverige? Varför inser ni inte att er plats på jorden inte är i Sverige utan i hemlandet? Och vår plats på jorden är här i Sverige. I den enda plats på jordkloten som är central för oss, för vårt folk och för vår framtid. Gustav, var står ni på höger-vänster-skalan? Vi står inte alls på höger-vänster-skalan. Vi anser att politik som formas bör utgå från vad som är bäst för Sverige och svenskarna. Och vi har inte funnit att det är bäst att utgå från att vara vänster eller höger, vad nu det är. Det är en ganska förenklad skala. Det brukar ofta handla om ekonomisk politik. Och om man nu ska diskutera ekonomisk politik för Alternativ för Sverige, så hittar man förslag som av vissa kanske skulle betraktas som höger. Till exempel, vi vill ha platt skatt. Vi vill inte ha progressivt skattesystem. Vi vill lägga ner meningslösa myndigheter, som jag precis sa. Det finns en del förslag som vissa skulle säga är höger. Å andra sidan kan man säga att vi har förslag som skulle betraktas som vänster. Vi vill införa fri tandvård. Vi anser att det är orimligt att man ska ha fri sjukvård i landet, men inte när det gäller tandvården. Vilket leder till att vår så kallade välfärdsstat skapar tiotusentals eller hundratusentals människor som inte har råd att gå till tandläkaren. Fattigpensionärer som går runt med tandvärk varenda dag. Som går runt tandlösa för att de inte kan betala tandläkarräkningen. Vi har inte ens ett högkostnadsskydd för tandvården som täcker alla kostnader. Du kan få täckt 85% av dina kostnader. Det låter mycket, men om du betalar 15% på en avancerad operation, då betalar du tiotusentals kronor, för det är dyra saker. Så det gör att väldigt många människor, både pensionärer och andra, struntar i att gå till tandläkaren. Man har helt enkelt inte råd. Och jag tycker att det är en skamfläck i ett land som kallar sig ett välfärdssamhälle. Och jag är för välfärdsstaten. Jag tycker att en välutvecklad välfärdsstat är en kvalitetsstämpel för ett land, om den fungerar. Det gör den ju inte idag i Sverige. Nu har vi en välfärd som gäller för hela världen och allt mindre för svenskarna. Men förmågan att utveckla en välfärdsstat är ju ett tecken på att man har en hög grad av nationell gemenskap. Ett söndertrasat land med hundratals olika minoriteter kommer ju aldrig att lyckas utveckla en välfärdsstat. Den tilliten finns inte mellan människorna. I Sverige har vi kunnat göra det, för välfärdsstatens konstruktion vilar ju inte på kontroller eller på lag, utan det vilar ju på en samhällsgemenskap. Om alla bestämmer sig för att strunta i detta, strunta i att göra rätt för sig, att jag vill parasitera så mycket jag vill, då bryter ju hela välfärdsstaten ihop. Det kan ju inga kontrollsystem i världen förhindra. Så jag tycker att välfärdsstaten är någonting att vara stolt över när den fungerar. Det gör den uppenbarligen inte idag.
Och som du märker här så har vi då förslag som kan klassas som höger eller vänster. Det är bara några förslag. Och därför väljer jag helst att inte placera mig själv alls på den här skalan. En annan viktig skala som vi kan tala om, det är ju nationalism mot globalism. Den skalan borde vi prata mycket mer om. Alltså, vill man att makten ska utgå från nationen eller från överstatlig nivå? Vill vi flytta makten till utländska politiker och byråkrater, till olika intresseorganisationer och låta dem bestämma över landet? Det är en mycket mer intressant diskussion, tycker jag. Och det vet jag ju att ni inte vill. Precis. Och ändå först den diskussionen inte, för att vi har politiker i riksdagen som i olika stor utsträckning är globalistiskt orienterade. Nämligen, de anser att Sverige ska resa till globalistiska sällskap. Man ska låta sig påverkas. Man ska vara följsam mot det internationella politiska, mediala och ekonomiska etablissemanget. Man anser att de bör ha stort inflytande över hur Sverige styrs. Man anser att det är viktigt att de får igenom sina intressen. Man vill rasera så kallade barriärer eller hinder mellan olika länder. Man vill ha gemensamma marknader, gemensam lagstiftning på europeisk nivå och på internationell nivå. Det är ju kärnan i globalism. Men nationen som enhet, den avvisar man. Man anser att Sveriges roll är att upprätthålla eller genomföra globalistisk politik. Och här har vi en förklaring till att så många länder i Europa som styrs av regeringar som är mer eller mindre påverkade av globalister. Dessa länder kan på mycket kort tid byta fot i frågor. Nästan identiskt. Det gäller ju inte att bara Sverige gör det, utan i olika frågor när det gäller hur man hanterar corona eller NATO-frågan eller EU-frågan, så har vi länder som på mycket kort tid intar en helt ny uppfattning. Och det beror ju på att man träffar varandra på olika globalistiska sällskap, man pratar med varandra och man är kompisar med det internationella etablissemanget. Och för mig är det väldigt märkligt att vitt skilda länder i Europa kan föra nästan identisk politik i vissa frågor, på mycket kort tid byta åsikt. Och där har vi den globalistiska påverkan allra tydligast, tror jag. Det är alltså en mjuk påverkan som sker mot våra politiker. Lena Hallengren reste till Bilderberggruppens möte i Washington och lät sig påverkas. Där träffar hon NATO-chefen, där träffar hon företagare, hon träffar bankchefer. Hon träffar höjdar inom det amerikanska etablissemanget. Och det är klart att hon är ju inte en storspelare där, Lena Hallengren. Hon är ju en nobody egentligen. Och det är väl därför man bjuder in henne. För hon har ju ändå makt i Sverige då som minister. Man bjuder in henne och smickrar henne och överöser beröm över henne. Och då har man henne väldigt lätt kontrollerad sen. Och varför gör politikerna detta? Varför reser politiker till möten som de inte ens offentliggör på regeringens hemsida? Ja, för att det är en pensionsförsäkring. Vi har politiker i det här landet, Anders Borg, Fredrik Reinfeldt, Stefan Löfven, som alla efter avslutad tjänst för Sverige, om man nu kan säga att de har haft varit i tjänst för Sverige, men efter avslutat politiskt uppdrag i alla fall i Sverige, så har de fått ett toppjobb på banker eller på FN, inom EU, inom någon globalistisk organisation, inom politiken eller ekonomin. Alla politiker går den vägen efter avslutad politisk tjänst för sitt land. Viktor Orbán kommer aldrig få en sån tjänst. Aldrig någonsin. Men alla andra som har varit följsamma och dansat med globalisternas pipa, de kommer att få detta. Och för dem är det ju naturligtvis ett oerhört privilegium som politiker att kunna få ett välbetalt toppjobb och veta att man har säkerställt sin egen position och sina egna privilegier i en liten klick människors plattformar eller deras del av politiken. Så därför tror jag att man reser runt på de här mötena. Gustav, hur känns det att det kommer att gå inför valet? Har du några känslor? Vi har ju växt i alla val som vi har ställt upp i. Från 0,3%, 0,46% och sen nu i kyrkovalet förra året 1,26%. Nu är det här vårt andra riksdagsval. Jag tror att vi kommer göra vårt starkaste val någonsin. Vi har fått omkring 1,1% i en opinionsundersökning nyligen. Så det är svårt att säga. Men om vi fortsätter samma trend som vi har haft nu de senaste åren, då skulle vi landa på omkring 1% eller högre. Och det är ett resultat som jag skulle vara ganska nöjd med tanke på att man då får valsedlar utlagda och har god möjlighet att ta sig in i riksdagen året därpå. Eller valet därpå, ska jag säga. Så jag hoppas och tror att vi går mot en stor valframgång. Gustav Kasselstrand, tack för att du kom.
Stort tack, Per. Kära tittare, det var allt för idag. Skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Och ifall du har lust att stödja kanalen ekonomiskt är det mycket uppskattat. Det går till kampen. För kampen går vidare. Nu fan rycker det!